Kanon 100-400 mm 640 på APC-kamera. Mitt favorit teleobjektiv. Ett sånt tidshopp nu är eftermiddag, kväll. Klockan är 19.00, 19.11 till och med. Jag tänkte ut upp hit och se om jag hittar några fåglar fotar med det stora objektivet. Jag har en uppbacke här, se om jag klarar av att vlogga och cykla. Samtidigt har jag ettansväxel, vi får se hur det går. Hur som helst, det är objektivet. Jag köpte det idag. Jag tror det var 2015, 2014 till och med. Nej, 2014 måste det vara, eller 2013. 15 lax kostar den då. Det finns då en uppföljare. Den är lite dyrare då. Bildkvaliteten är säkert bättre. Optiken blir alltid bättre. Fy fan, det var svårt. Det var inte lätt att vlogga och cykla samtidigt. Ja, och här var det fint. Vad skulle jag säga? Ny uppföljare finns det. Den kostar 15 000. Mitt objektiv kostar 15 000. Men det var nytt. Däromkring i alla fall. Och det är ganska mycket pengar. För tanke på att den kamerahuset ligger på kanske 5 000 kanske, tror jag. Om jag hade min 553 då. Jag minns inte riktigt. Men objektiv kostar alltid mycket mer än husen. Men dock. Som jag har tanke att objektiven håller så mycket längre. Husen. De vill liksom, tekniken dör ut. Det kommer alltid nya kameror, men optiken håller alltid kvaliteten. Och värdet också, så du kan, om man säljer objektivet kan man få en bra sak. Skönt att komma ut hit i naturen. Jag har inte varit här på jättelänge här uppe. Det känns i alla fall. I vintras var jag här. Men inte precis på den här fläcken. Ja, alltså jag har inte direkt fotat så mycket som förr. Jag fotade jättemycket förut. Men nu för tiden gör jag inte alls det. Jag filmar mycket och sånt, men jag fotar på jobbet. Men inte liksom naturen och så här. Och jag vet inte varför jag slutade eller... Ja. Jag vet inte ungefär varför, men... Det är tråkigt ändå. Det skulle vara kul att liksom kunna lägga lite energi på att verkligen gå ut i naturen. För det här mår jag bra över. Jag mår bra här ute. Nu ser jag en fågel här som jag kan fota direkt, men jag ska se om jag kan få något. Några bra bilder med objektivet här faktiskt, det tänker jag göra. Så för att det ska bli intressant att använda det igen.
jag har suttit här ett tag och fotat 100 bilder på en gräsand. Långt där borta såg jag två fåglar, i alla fall en svart huvud och vit fjäderdräkt. Det är alltså de finaste fåglarna längst bort. Sen tänkte jag bara kolla lite om det är någonting man kan se här. Jag ställer den här. Sådär ja, det var det. Nu ska jag cykla vidare. Eventuellt kanske också köpa något godis också. I lördag då, trots allt, så kan det vara lite gott. Vad fan. Och här är det brant backe. Jag kan inte vlogga och cykla samtidigt. Det går inte, det blir inte bra det.